steg fram där. Det står en herre där uppe. Ulrika, det står en herre där uppe. Kan jag inte säga polisen? Okej. Okay. Han tillhör statyn.
Och sen blir det för klassen också. Jag ska låna min den här. Ja. Fortfarande så kommer ungefär 20 000 människor varje år hit till Mårbacka för att se och höra om Selmas liv och gärning. Och precis som han gjorde på Selma Lagerlöfs tid, när hon hade fint besök, så har vi nu städat och fejat och bakat kakor för att ta emot. Han tog vi hör och jag skulle önska att ni hade tid att ta en tur i trädgården om vi nu hade haft ett bättre väder. Prins Carl Philip var här för några år sedan, men vi hoppas att ni gemensamt vill komma tillbaka till oss. Och välkomna alla ni som har kommit idag. Varmt välkomna ska ni vara till Sunne och Mårbacka. Det är extra kul att så många har tagit sig hit för att uppleva denna dag, trots kung Bores väder. Att vara här tillsammans med er alla på en plats som just Mårbacka, och med all den historik och den idyll som erbjuds, känns ju helt fantastiskt. Nu skriver vi in oss i historien igen genom hans kungliga höghet prins Carl Philip. Kära vänner, det är jättekul att vara tillbaka här. Det var några år sedan senast, men det är alltid lika härligt att vara på Mårbacka och i Värmland och i Sunne såklart. Och måste verkligen tacka att ni alla har kommit hit idag, trots lite regn. Som sagt, jättekul att se er. Tack snälla. Jag vill också passa på att tacka så otroligt mycket för att ni har kommit hit och hälsat oss så varmt välkommet när det är så kallt här ute. Och jag uppskattar jättemycket att ni står här i regnet. Det betyder jättemycket för oss båda. Speciellt för mitt första officiella uppdrag här som prinsessa.